Skogen ger oss stora möjligheter att kunna ställa om till ett fossilfritt samhälle. Det är en väldigt hållbar resurs som i princip går att förnya hur länge som helst. Historiskt sett så har det väl det som har prioriterats varit just virkesproduktion, men på senare tid blir det ju allt mer viktigt av skogens sociala värden. Att man då helt enkelt skapar en skog som är trevlig att vistas i för allmänheten. Jag heter Oskar och jag läser till skogsmästare vid SLU i Skinnskatteberg. Skinnskatteberg ligger i hjärtat av Bergslagen och historiskt sett har det varit viktigt för just gruvdriften och skogsbruket här, men på senare tid så har regionen börjat ställa om mer till natur och ekoturism och det passar väldigt bra här. Det finns väldigt goda möjligheter att vistas i naturen. Jag valde skogsmästarprogrammet för att jag är väldigt naturintresserad och känner att jag vill spela en viktig roll i omställningen till ett fossilfritt samhälle och förvalta den naturresurs som skogen är. De flesta skogsmästare finns någonstans i produktionskedjan från en planta i skogen till en färdig produkt som brädor eller plank eller papper. De flesta har en väldigt bred arbetsroll där väldigt många olika kompetensområden krävs. När man inte pluggar på skolan så finns det möjligheter att jaga på någon av kårens 3000 hektar. Men kåren anordnar även många andra aktiviteter som pubkvällar, sittningar och andra idrottsevenemang. Så det bidrar till att skapa en väldigt god sammanhållning här. Innan jag sökte programmet så hade jag gärna velat veta mer om att skogen är en väldigt social arbetsplats. Kommunikation blir allt mer viktigt och kontaktytorna är väldigt många mellan myndigheter, näringsliv, miljöorganisationer och privata markägare. Därför är det viktigt att man är förberedd på att man kommer behöva kommunicera väldigt mycket. Jobbmöjligheterna för en skogsmästare är väldigt många. Det är en bransch med en relativt hög medelålder och det kommer krävas en stor generationsväxling under de kommande åren. Därför är det väldigt viktigt att försörja branschen med kompetent personal. Är du inte behörig direkt till programmet så tycker jag absolut att du ska söka något av de två skogliga basår som SLU anordnar. Det gjorde jag och jag är supernöjd med min tid där och jag har förberett mig väl för min tid här på Skogsmästarskolan. Det är världens bästa utbildning och man får vara ute mycket och ta del av det fina vädret som vi har idag i alla fall. Men det kan väl kanske vara bra att skaffa ett bra regnställe också.